AFK TV studio idag med omgång 7. Vi sammanfattar den och vi tittar framåt mot omgång 8 som faktiskt startar ikväll redan. Men om vi tittar på resultaten ifrån den 7:e omgången så har ni de här. AIK Eskilstuna 2-1, Sirius Göteborg 2-4, Falkenberg Malmö 1-2, Kalmar ÖFK förstås då, det kommer ni ihåg, 1-1, Häcken Sundsvall 1-0, Örebro Hammarby 2-3, Helsingborg Djurgården 1-1 och Elfsborg IFK Norrköping 0-0. Det är den här tabellen där Malmö toppar på 14 poäng, en poäng före Göteborg och Häcken och sen ytterligare en poäng före Djurgården, Elfsborg och ÖFK. Ja, ni ser själva, det är otroligt jämnt i den här tabellen och det ska bli riktigt, riktigt intressant att se när vi nu går in i den åttonde omgången. Och då, alldeles strax, kommer jag få besök här i studion. ÖFK TV idag inför Häckenmatchen med Ron och med Hossam, två Häckenspelare. Berätta, när spelade du Häcken senast? Oh, vad var det? 5,5 år sedan? Ja. 5,5. Ja. Och nu möter vi dem. Det blir en tuff match. Ja, de har varit bra. Ett stabilt lag i Allsvenskan. Så det ska bli roligt. Mm. Ron, när spelade du i Häcken? Det var det 2014 tror jag det var. Mm. Har du kvar några polare där? Ja, känner några stycken där. Ja. Har det varit något tråk sms mellan er? Eller? Nej, inte. Ingenting? Nej, inget sånt. Nej. Vi löser det på planen istället. Vi behöver inte hetsa innan. Okay. Häcken, ett bra lag som Hossam säger. De har spelat bra i år. Nej, det är ett stabilt lag. Spelar en bra offensiv fotboll och de har även varit stabila defensivt. Så det kommer bli en bra match, tror jag. Jag tycker vi har spelat bra mot dem, men i slutändan så är det en ny match imorgon. Och vi behöver jobba hårt och springa för varandra och göra det vi är bra på, så som vi har gjort innan. Så att ta ut en vinst i förhand är lite ivrigt. Ja, där gjorde jag fel. Jag håller med dig. Ja. Men du, Hossam, vad är det som gör att Häcken är så bra år efter år efter år? De har ju haft en bra kontinuitet i det laget. Jag tror de har ungefär samma trupp som de hade förra året och kunnat arbeta vidare på det. Så det är det största, tror jag. Sen är de ett bra lag med många, många bra fotbollsspelare. Hur ska man möta Häcken då? Ja, vi har ju våran, som man säger, medicin mot dem som vi ska... Ja, som vi ska implement on the pitch, men jag kan inte gå ut och säga det här. Tänk om de kollar på ÖFK TV. Ja, ja, det gör de ju säkert. Ja. Så att vi håller oss. Så vi håller det för oss själva, men vi vet vad vi ska göra. Och det gäller bara att gå ut och försöka göra det till bästa möjliga sätt. Och sen så får vi se hur det går. Mm. Om man tittar på omgången som spelas så är det ju faktiskt så här. Att om vi tittar på matcherna, här har vi matcherna. Mm. Hammarby Sirius spelas idag, så nu ÖFK Häcken imorgon. Om man tittar på de andra matcherna, vi har ett derby. Djurgården och AIK. Ja. Det brukar bli bra matcher. Djurgården brukar inte vinna så många derbyn, men det blir en bra match. Nej, jag har kommenterat det där, så han får stå för den. Ja. Men sen har vi då Norrköping-Göteborg också, ja. Och sen toppmatch. Malmö-Elfsborg. Ja, jag tycker Elfsborg har varit betydligt bättre i år än vad de var förra året. Vi mötte ju dem här och ett bra lag, så svår match. Mm. Avspark alltså på Jämtkraft Arena 13-30. I morgon mellan ÖFK och Häcken. Hur går det då? Vi vinner. 2-0. Jag vill inte se något resultat, men vi vinner. Tack så mycket, killar. Tack. Tack, tack. Hossam Ayers och Ron Mokibi alltså inför Häcken-matchen imorgon. Matcherna mot Häcken brukar ge hemmaseger. Men det finns undantag också. Förra säsongen då förlorade vi mot Häcken i Göteborg men vann här hemma. Två mål av Jamie Hopcutt den gången. 2017 0-0 här hemma men seger på bortaplan genom Broa Nori. Och 2016 då blev det hemmaseger här på Jämtkraft Arena med 2-1. Men seger för Häcken nere i Göteborg med 3-1 den gången alltså. Så är läget inför matchen mot Häcken. Ni ser ju förstås ÖFK TV-studio 45 minuter före avspark. Då sänder vi live med intervjuer, med laguppställning, med grafik, med resultat. Allt som ni behöver inför matchen mellan ÖFK och Häcken alltså. Och glöm inte bort alltså att köpa biljetter också till matchen avspark 13.30 imorgon lördag alltså. Ha det så bra, så hörs vi och syns vi på Jämtkraft Arena. Hej!